Jag tycker att det finns en hel del positivt att lyfta fram ur den kvartalsrapport som vi nyligen har publicerat. Vi redovisar ett rörelseresultat på 12 miljoner kronor, varav 5 miljoner kronor kommer från vår löpande verksamhet, det vill säga försäljningen av olja och gas. Och det finns egentligen två bitar där att lyfta upp. Dels är det ju faktiskt att vi ökar produktionen på de fält där vi producerar. Och den andra delen är att skattesystemen i både Ryssland och Ukraina har ändrats så att det är helt enkelt mer lönsamt att utvinna olja och gas där idag. Så sammantaget så tycker jag det känns rätt bra och det viktiga är att vi är uppe på en nivå och producerar på en sån nivå att vi faktiskt tjänar pengar varje kvartal. Ja, vi redovisade en produktion om cirka 450 fat per dag här i första kvartalet och den produktionen kommer från två fält. Det ena är Rostamovskoje-fältet i Ryssland och där har vi, om vi jämför med föregående år, så har vi gått ifrån en testproduktionsfas och gått in i en ordinarie produktionsfas. Så att där har vi helt enkelt satt fältet i produktion av med de här två första brunnarna. Den andra delen är Liljaki-fältet i Ukraina där vi har, efter det att vi återupptog produktionen i september föregående år, så har vi då månad för månad ökat upp produktionen genom de åtgärder som vi vidtar. Vi satte till exempel en ny brunn i produktion här under första kvartalet och dessutom så har vi genomfört så kallade workovers där vi går in i gamla brunnar och reparerar dem och gör ordning dem för att steg för steg öka upp produktionen. Så att hittills har vi månad för månad lyckats redovisa en positiv trend här och vi blickar framöver. Det kommer säkert vara månader där det går ner lite grann och sen kommer det gå upp lite grann igen. Men det viktiga är den långsiktiga trenden i produktionsökningen. Den har vi lyckats hålla och vår målsättning är också att fortsätta hålla den. Som vi tidigare kommunicerat så har vi tagit en hel del steg i det här utvecklingsprogrammet. För det är ju en relativt komplex verksamhet att ta ett fält från dels testproduktion till att börja ett ordinarie produktion och sen börja bygga ut det ordentligt. Och det är allt ifrån inhämta tillstånd från myndigheter till att göra projektdesign av borrningarna, till att göra design av infrastruktur, till att säkra vattenförsörjning, säkra elförsörjning och så vidare. Så att vi har gjort väldigt många aktiviteter i det här programmet. Det vi inte har gjort det är att påbörja själva borrningarna. Och det vi istället har gjort det är att försöka analysera så mycket som det bara går produktionstekniska och geologiska data som vi har. Och det innebär bland annat att vi tittar på den geologiska modellen vi har, vi tittar på seismiken, vi laborerar och jobbar med de befintliga brunnarna, vi har jobbat med och bytt pumpsystem i en av brunnarna, vi testar de här pumpsystemen under olika regimer och så vidare. Och syftet med det här är egentligen att vi ska säkerställa att vi har så mycket information som möjligt när vi väl sätter igång och borra. Och det är egentligen två saker vi vill åstadkomma. Det ena är att vi vill säkerställa att vi faktiskt sätter borren på rätt ställe. Att vi borrar på rätt ställe för att maximera då sannolikheten för att det blir en lyckad borrning. Och det andra det är själva borrningen i sig. Vi vill säkerställa att vi borrar brunnen på bästa sätt. Och det handlar bland annat om att använda rätt borrvätskor, använda rätt tryck när du borrar så att du inte förstör reservoaren helt enkelt. Så att du tar hand om reservoaren på bästa sätt för att sen i syfte då att självklart att maximera den olja då som brunnarna kan ge. Shelton har egentligen två typer av verksamheter i Ukraina. Den ena är vi har en andel i ett fält som producerar. Det gäller Jackie-fältet som ligger i Poltava-regionen i Ukraina då. Och det är då ett fält som sagt som producerar. Sen har vi också andelar i tre stycken offshore-licenser som ligger i Azovska sjön och i Svarta havet. Där om man tittar rent på, de är inte produktion, men där vi har en väldigt fin resurspotential på 300 miljoner fat oljeekvivalenter. Så där finns
finns det, om vi lyckas väl i det arbetet som vi så småningom, eller framförallt de borrningar som vi så småningom kommer att göra, då kan det slå till bra i bolaget. Om man tittar på Ukraina som land så är det ju väldigt intressant utifrån ett olje- och gasperspektiv. Det finns en lång tradition av att jobba med olja och gas i landet. Samtidigt så finns det en potential som inte är, tycker jag och många andra, inte tillräckligt utnyttjad. Bland annat så importerar man ju 2/3 av sin olja och gas trots att det finns väldigt stora oexploaterade reserver i landet. Det vi ser nu, det är ganska stora krafter för att ändra på det här. Man kan nämna några exempel där, som att energiministern gick precis nyligen ut här för någon vecka sedan och sa att de ska tredubbla produktionen ur Svarta havet under 2 år. Man har nyligen delat ut 2 shale gas licenser som Chevron och Shell har tagit ombord. OMV och Exxon gjorde nyligen ett stort fynd i Svarta havet. Så det finns en, och man också precis tagit fram en ny lagstiftning, sån här production sharing agreement lagstiftning som det heter, för att just skydda investeringar inom olje- och gassektorn. Så att det händer oerhört mycket i Ukraina nu inom olje- och gassektorn, och vi har varit där länge. Vi har ett bra nätverk, och vår målsättning förstås, det är att försöka vara med i den här transformeringen av sektorn som nu pågår genom att ta ombord nya licenser. Sen har vi också samarbetet med Nadra som vi har pressmeddelat här tidigare under våren, där vi nu tittar på ett antal olika licenser för att se om vi kan skapa ett samarbete kring dessa. Så att Ukraina är kort och gott ett väldigt intressant land utifrån ett olje- och gasperspektiv. Shelton redovisar en kassa här på knappt 50 miljoner kronor i slutet av första kvartalet. Till det ska man lägga den utbetalningen från Tomsk Refining som på, jag tror det var 18 miljoner kronor som vi erhöll i början av april. Så att vi har relativt många andra mindre oljebolag en sund finansiell ställning. Och det vi kommer att göra framöver, det är självklart att fortsätta utveckla bolaget, och det här är en kapitalintensiv bransch, och med tanke på att det är skakiga finansiella marknader nu, så står vi relativt många andra bolag i en god position. Men det är som sagt en kapitalintensiv bransch, och vi vill utveckla bolaget, och det kommer att kräva investeringar, och därför är det ju självklart en styrka att ha en kassa att jobba med.